Hallå, hallå, The Jinx och välkomna till Bingo med Figgen, Stamslight och Evelyn! Du låter munter, Figgen. Ja, jo, jag är jättemunter. Mm. För att jag vet att jag ska få krossa... Jag vet att jag ska få krossa dig och Stamslight i Minecraft Bingo. Det är väl därför jag är munter. Han är så glad för att han är i samma lag som mig. Jag hamnar till det röda, det bästa laget liksom. Alltså blåa är de som liksom flyter som vattnet. Ja, röda visst är det. Är eld som bränner ner hela skogarna. Ja, men det är ju vatten som jag måste bada till. Sten. Jag gillar hur ni sitter så här och nästan så här provocerar stare out liksom. Ja, vad går det här ut på då, herr Iggs? Jo, det ska jag ta en för er. Jo, alla ni har fått vassen karta, va? Ja. Ja, 64 av dem. Ja, 64. Men du kommer använda allihopa, jag lovar dig. Så om vi tar och kollar på den där så ska vi få en rad antingen vertikalt, diagonalt eller vad heter på snedden? Diagonalt. Heter det på snedden. Och det var, sa jag, missade du menar vågrätt kanske? Ja, vågrätt horisontalt. Ja, menar du? Ja. Upp, ner eller... Vågrätt, lodrätt. Så, ja, just alla det. Håll bara det. Exakt. Ja, men det måste vara fem i rad. Och när man fått ett item, till exempel ett litet ägg där, så trycker man Q som man kastar iväg kartan så. Och då... Oj, du ger hit den där. Du kastar iväg den. Ta ditt smutsiga kort. Och då, när du kastar iväg den så teleporteras man hit någonstans och då kommer det uppdateras på kartan och sen teleporteras man tillbaka. Förstår ni? Ja. Mm. Mm, ni är så tysta. Vi lyssnar. Tyska. Mm. Det är och lagen är ju killen mot tjejerna. Ja, men jag kan ta det. Alltså, jag är öppen, alltså, jag är öppen för det mesta. Liksom. Om du ser mig som kvinna så varsågod. Ja. Det är ditt problem, inte mitt. Så det är... Gud vad härlig stämning det blev nu. Nej, men ska vi dra igång eller? Nu drar vi igång. Ja. Nu drar vi igång. Push the button. Oj. Och nu ska vi se om det kraschar. Det har en tendens att krascha det här. Och så får man start, alltså hoppa in igen. Och sen... Ja, det har gjort se. Alla andra gångerna. Ja. För nu får vi en kör vi snapshots. Ja, exakt. Väl. Gjorde du? Ja, jag tror det. Vi kommer spåna... Jag ser solen. 2 minuter kanske? Jag slår nästan en minut till. Nej. Där kraschar jag. Där kraschar jag med. Jag med. Mm. Och då, det är egentligen bara hoppa in då, för då kommer den fatta vart du var. Tror jag. In i någons hjärna. Oj, det är zoomat och allting. Jag ser inget. Det är min axel där, va? Evelyn, flytta på dig. Jag ser ingenting. Jag kan inte... Där, så. Vad slonas har vi? Ja, man kan inte gå, men man kan hoppa. Eller man kan hoppa. Vi startar till om en minut. Ja. Det går att hoppa fram, men den kan inte gå. Jag kan hoppa loss. Nu kan vi gå. Nu! Yes, start go, säger den. Okej. Okay. Tools kan vara bra fixat. Alltid sånt här, så det, vi kör sånt här först. Oh! Du var inte en sprucis. Ja, så rädd jag blev. Vi behöver lite material. Mm. Och både jag och Evelyn fixar vårt achievement på Getting Wood snabbare än Stamsite och Jinx. Ja, men vi startar i en öken. Ja, that wine, okej. Okay. Alltså, vines kan man inte ta på det här sättet, va? Nej, jag måste ha silta. Järn. Järn, just det. Cheers. Fixar du eller jag, Bänk? Du kan göra det. Jag går ner och kollar på de här små filurerna. Ja, om de har ett sånt där, ja. Ja. Oh! Jag ska stirra igen dem tills de gör det. Sånt som vi vill ha. Har du svärd och sånt, Marcus? Jag vet vad vi behöver. Ja, jag fixar det då. Guri. Kolla jag det fixar. Där. Du fixar allt. Oh, klar. Jag fixar. Du kan leta efter ägg eller någonting. Ja. Det här var ju trevligt. Kolla här. Jag tänkte så här, Evelyn, att jag kommer fixa lite mat till oss. Ja. För det kommer behövas. Och sen kommer jag fixa en säng så vi kan sätta en spawn point. Om det skulle skita sig som det faktiskt händer. Speciellt i min värld. Vi kör så. I din värld? Ja, i min värld. Där händer olyckor. Vad tog du iväg, Marcus? Jag sprang iväg. Men jag vet att det är vägen tillbaka.
Precis. Vad var det? Så, där du. Nu checkar jag in första itemet. Nej, det gör du inte alls det. Jo, det gör jag visste. Okej, okay, to update my holy, press Q. Woop, woop. Woop, nej. Woop. Hey, har du en kanin? Oh, okej. Okay. Wow. Ah, så där har du kaniner här? Ah, hade du svärd? Ja. Vad händer med behind mitt spel? You. I got it. You. Jag är tillbaka igen. Mitt spel fick lite konstigheter för sig, så min spel kommer att se jättekonstigt ut. Men det är en annan historia. Har vi någon, vad heter det? Taktik här nu, Marcus? Nej, ingen. Nej. Ja, det låter bra, det gillar jag. Jag tänkte att vi kanske borde leta efter en village eller någonting. Finns det? Ja, det ska du göra. Titta här nu. Det borde ju finnas ökentempel med, va? Ja, vi har en öken här borta. Kom igen, vi går dit. Oh, det är ju tempel med ju. Oj, jag tar ett item till medan jag håller på då. Okej. Är du på väg till öknen? Vad sa du? Är du redan vid öknen? Nej, jag är snart där. Igen. Där inne. Jinx förtjänar vid öknen med tanke på sina torra skämt. Du är torr. Det gillar du, va? Mhm. Mm-hmm. Nej, men jo. En sån. Och har du lite sten? Jag tänkte precis. Tänkte en till. Varför fick du nu? En sån där fin liten brick. Aha, se där. Åh, oh, hardcore. Så kan jag bygga ett brickhus. Alltså, ni ligger lite efter, götter. Du, vi bara rasslar in här snart. Och för de som inte vet, alltså, götter är alltså pojkar på norska. Jag vet inte varför jag sa så, men det blev så i alla fall. Vad tog du vägen, Marcus? Jag gräver sten. Du gräver sten? Ja, det är det man ska leta efter här. Precis innan jag öknar. Tack. Alltid bra att ha. Nu ska vi se. Hör ni, här nere. Jag är lite besviken på er. Vilka då? Nu kan få cactus green. Nej, de här nere. Ja, de där nissarna, ja, de är hemska. Alltså, vad sa de inte? Men kolla vad jag ser. Cactus green har vi snart. Nej, de poor. Alltså, gör du också den? Gör du också den? Alltså, ni har inget teamwork. Alltså, jag menar, vi är ju lite effektiva om okay, något. Okej, jag har den. Alltså. Fick du den? Ja. Bra. Där ska vi egentligen grilla. Ja, oh, fick ni ett item? Duktigt. Ja. Säger jag och spruta kött över hela skärmen. Ja, men ni tar ju det zigzag. Ni vet ju inte hur man går rakt, liksom. Nej, men det är strategiskt, alltså. Det är en strategi som är välbeprövad. Det är så. Men här behöver vi ju. Det här är ju jätteenkel. Vi ser. Så ska vi göra. Så. Alltså, jag blir alltid så adrenalinstinn av de här gamesen. Jag vet inte varför. Ja, men det är så mycket prestige i det. Säger det, du. Det är det som straffar sig i slutändan sen. Ja, fast hur många gånger har jag vunnit över det? Jag har ingen aning vad du är längre. Sa du något, eller? Nej, ingenting. Nej. Jag pikade dig bara lite lätt. Har du någon vinst mot mig än? Har du? Nej, det tror jag inte. Jag tror inte det. Nej. Fast jag brukar inte fuska då. Jaha, nu kommer sådana anklagelser. Okej. Men vad är det? Nej, men där. Jag hoppar ner här nere i en grotta, Marcus. Jag har ingen aning vad jag är. Helt vilse. Nej, men sluta bra nu. Där, snyggt. Di-di-di-punk. Åh! Här har jag sprungit förbi igen. Åh, gött. Mm. Kolla, nu vinner vi. Det är nu du vi kommer. Berätta mer. Nu vill du, va? Nej, egentligen inte. Nej. Man kan inte Evelyn får hojta om du behöver mat. För att jag... Nej, jag hittade massor med svin. Ja, hittar du andra? Hittar du som inte vill hitta? Nu då.
Har de mer grejer på G? Pumpa! Jag hittade pumpa. Någonting här. Eller är det pumpa för den som är det? Åh, vad jag skulle behöva ett svärd egentligen. Ja, man behöver pumpa. Okej, okay. Jag har en till grej på G nu. Har du? Jag har en till grej på melon. G. Jag bara ljög när jag sa pumpa. Nej, men gud vad det laggar nu. Ja, det är lite små lag, men jag tror vi är så otroligt långt bort. Vi är på minus 88 000. Vi har två sing och samma rad nu. Har vi det? Ja. Oj, ni har melon. Det är lite elakt, tycker jag. Tyckte du var snäll? Det är enda melonen på hela servern. Typ, och jag äter den nu. Right. Måste man ha kvar dem till sist, eller... Behöver det vara på bingo? För jag är ashungrig och jag måste äta den. Itemet försvinner när du får det, så att säga. Aha, okej. Okay. Bra. Då hugger jag fler miljoner. Fler miljoner. Meloners meloner. Oh. Ser jag någon diamant här, eller? Ja, nej. Nej, nu. Är det såna där tider nu när man ska hoppa neråt i gruvan? Vi har inte ens en riktig gruva. Eller jag vet inte vad Evelyn gör, men jag har en ganska ytbaserad verksamhet just nu. Men jag springer runt, det är väldigt tajt mellan biomes här. Så jag springer bara runt här och letar efter saker. Det kan ju dyka upp något riktigt bra alltså. Ja, här är iron. Här har jag hittat. Har du hittat? Jag har 23 eller någonting. Har du 23 iron? Ja. Har vi iron? Jävlar. Vi har en kvar, jag gjorde. Det går ju att göra sådana med ju. Får göra en sax, för jag har hittat vines. Har du hittat något? Vad fan väntar yxan för? Någon Sån där ja. Sån Ja, den där. Vad heter den i mitten? Nej, jag ska inte dö. Den i mitten. Varför hittar jag inte? Jag har glömt namnet. Vine. Är det hardcore vine, eller något? Jag får ingen hälsa liksom. Jag har ju massa sånt här, men jag behöver ju en share. Det är det. Tackar. Det är inte bra. Jag har en share. Gött. Tror jag. Där. Så. Så, nu har vi två i rad. Vi har ju två i rad. Vi är ju så bra. Ja, vi kommer få tre stycken. Vi kommer vinna nu. Jag hittar asmycket iron, för det är det enda vi behöver nu. Marcus? Ja. Är så du som är expert, hur gör man en railroad? Förlåt för att jag hånskrattar, men... Det är 6 stycken järn och en pinne i mitten. Oj, det blev för mycket för Jinx. Har du vatten i fel strupe? Hur många strupar har du? 15. Man har en luftstrupe och en matstrupe. Det var inget, såklart man har flera strupar, förlåt. Jag var dålig. Den förklarar dig själv lite. Oj. Behöver vi ringa någon? Nej, den. Åh, herregud. Leta så, bara efter järn, för det är det enda vi kommer behöva nu. Ja, jag har tagit 14 precis. Ja, bra. Bränder. Hur sa du att man gjorde dem? 6 stycken järn på kanterna och en pinne i mitten. Pinne är det, ja. Så jag kör till dig. Bra. Då kommer jag ge dig en sak som... Dyt. Har vi 3 rad nu, va? Det är inget fjantigt mer vi ska göra. Där har vi. Okay. Det blir en fisk och en emerald. Share kastar jag på dig nu. En emerald kan bli svårt. Ja, om vi inte hittar en village. Gör en minecart. I'm on it. Ja, vi får hitta en village. Gör du maten eller? Eller ska jag göra mat? Gör mat. Så, där har vi en liten del. Så behöver vi de där röda fanskapen. Nej, vad gjorde du nu? Så. Så. Har du mat, Marcus? Gör du fyra mat nu, eller? Den maten hade vi redan gjort. Se där, okej, men det här har vi väl. Inga problem. Har du gjort en minecart nu? Jag jobbar på den. Jag har en iron kvar som ska smältas bara, så är det lugnt. Alltså, ni är så körda. Kolla kartan. Oj. Vad ni är körda. Hur känns det att förlora igen, Jinx? Hur känns det? Nu vinner vi.
Oj. Nu vinner vi. Åh, vilket samarbete. Ett underbart samarbete. Vad ni fuskade. Ja, Marcus, du valde fel lag. Nu kommer jag till dig för att fira här. Ja, det gäller bara bättre att välja ett lag än att inte välja ett lag. Jag fick ju faktiskt inte välja lag, men jag valde ju rätt. Men du kan ju inte säga att du valde rätt, det betyder att du blev tillandelad. Alltså, det var mer så här att jag tänkte så här att, ja men, välj ni och hoppas på det bästa så vet jag att det blir rätt till slut. Är vi ensamma ja. Klar här? Ja, vinnarna står i... vad heter det? I spån. I spån, exakt. I spån? I sågspån. Nej, det är så dålig stil. Så dålig stil. Med ett träsvärd, Figgen. Och jag spånar ute i vida världen. Ja, men in i chatten och där kom du. Där kom jag. Det tog lång tid. Ja, du behövde svärd för att försöka ens klara. Okej, okay, aj. Marcus jobbar febrilt på att i alla fall... Ska ni inte försöka få bingo? Jag är ju redan i spån. Ja. Fan, hur kom du till spån? Chatten. I chatten så har du en länk. Ja. Nej, kolla vi också hitta. Som jag inte ens hann använda. Ja, jag alltså, är i spån. Jag kan säga att vi behövde ju bara 4 kartor. Aj! Aj! Vad otrevligt gjort. Nej, sluta. Au! Stamside goes bananas. Nej. Au! Så kasta ut en karta med samtidigt. Så plockar du ut den sista så här gröna kaktusen. Nej, jag kommer inte. Jag hoppar in den sista gröna kaktusen. Nej, nu måste jag scrolla igen. Där hade vi länken. Jag har min spån liksom ute vid världen. Bra där. Ja, vad ska vi säga om det här då? Det var kul. Det är nybörjartur från dig, Figgen. Ja, eftersom jag har vunnit där 50 gången mot dig. Alltså det som är så att... Jag kan säga att jag gjorde jobbet. Man behöver inte vinna spelen, man behöver ju hålla sig vid liv. Och jag kan säga att... Jag gjorde allt utom Minecraft. Figgen dog alltså. Figgen dog innan jag gjorde liksom. Så att jag vann ju liksom tekniskt sett. Och sen ska man säga, ja, Evelyn tog både skålen, hon tog ägget, winesen och bricken. Så jag åter att göra minecarten. Exakt, men jag tog ändå spruce sapling, gjorde jag. Och sen gunpowder och bone tog jag också. Det men inte så mycket mer än det. Men det var inte det som gjorde att vi vann. Nej. Och mitt glada härskap, är det någonting jag skulle vilja att de som tittar, de får jättegärna lämna en liten kommentar vad de tycker om det här. Och någonting de får göra ännu mer, det är att besöka till exempel GNX LP, iTalkHo, du vill ge mig extra och Stamsites, för att det är Stamsites, eller hur, på YouTube. Nej. På Twitter. Är det på Twitter som är Stamsites? Ja, på YouTube är det. Det gör mig alltid så konfunderad. Ja, länkar finns troligtvis i beskrivningen. Ja, det gör det. Så Jinx som är spelledare får helt enkelt ta en fin avslutning på det. Det ska jag göra. Aj! Jag skulle bara klappa dig på nosen, men så råkar slå dig i facet. På nosen? Jag ska krama dig bara. Näsa! Oj, förlåt. Jag ska bara krama. Oj, jag råkar slå min korvpacka i ditt nylle där. Oj. Nej, men som Sigge säger, gå in på våra kanaler så får ni mer att titta på. Ni får det bra. Yeah. Ja, då. Hej då. Aj, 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 aj. Parkour.